Välkomna till andra avsnittet av Filip och Fredriks årskrönika. Vi vässar knivarna ikväll. Robert Gustafsson kommer hit och listar årets roligaste ögonblick. Erik Saade berättar varför han ibland pratar om sig själv i tredje person. Och så tittar vi närmare en kritisk granskning, estetisk sådan, på världens kanske vackraste man, Osama bin Laden. Och dessutom ska vi försöka slå ihjäl varandra i en MMA-fight. Hög tid för det. Nu kör vi! Det luktar kött. Jag tror du skulle säga att det luktar skämt, som var en kåserisamling som någon sån här gubbe gav ut på 70-talet. En ordvits ju, för skämt är ju att det luktar gammalt. Ja. Det fanns också skämt i boken. Men här luktar det både skämt och kött. Men inte skämt kött. Vi ska alldeles strax prata med Edvard Blom och få reda på vad som har varit årets mattrender och så vidare. Men låt oss nu kasta oss ut i världen. Mm. Stor uppståndelse när det kablades ut att en man i Indien, var annars Kailash Singh, inte har duschat på 37 år. यह पोजीशन में हमने कुशल पूर्वक जिंदगी जी रहा उसमें कोई परेशानी विशेष तौर से नहीं जैसे कि कोई भी प्राणी देश में तमाम लोग आइटम तैयार बा उसे शरीर का धुलाई कर थोसवा कर फिर भी कुशल पूर्वक जिए में दिक्कत हो Vi skrattar ofta åt Indien för att det ofta är då hemvisten för den här sortens fjäderlätta corny-nyheter. 12-åriga kirurger, siker som inte har klippt sig på 80-90 år och så vidare. Men sanningen är att år 2011 så öppnades det upp, kändes som lite grann, att fler länder började ta upp kampen med Indien om att vara det här landet som kan erbjuda såna här nyheter då och då. Och Sverige gick i bräschen. Ja, det måste man säga. Det finns ett par exempel väldigt tydliga. Vi hade den så kallade vrålrunkaren i Rosengård som alltså onanerade väldigt ljudligt och störde grannarna. På samma tema så hade vi en underbar sequel. Hur vet man att han just man hör att han runkar då, eller? Det var inte att man hörde det där. Nej, kanske, men man hörde väl välljud. Ja. Det var det handlade om. Och så fanns ju även pilsnerfilmsmannen som i Göteborg som skrattade högt åt pilsnerfilmen. Och på det sättet, det tyckte Eva Blom var kul. Du är lite pilsnerfilm också. Vad är pilsnerfilm egentligen? Varför heter pilsnerfilm är att man inte helt, man tror att man förknippar det med liksom lågkvalitet gubbar som sitter och dricker pilsner både i film och att det gör så bäst när man har fått några pilsner i sig. Men gammal svartvit film har sämre kvalitet. Ja. Men är det underbart? Det är härligt. Ja, precis. Före jul så bjöds vi på den här artikeln. Hon tål inte doften av jul. Det är alltså en spektakulär faksimil vi har ett exempel på. Det handlar alltså om Lena Nilsson från Österbybruk som är allergisk mot juldoft. Och vet ni, vi har henne här i studion! Hejsan, Lena. Hejsan. Hej, Lena. Det här är ju... Tillbaka till framtiden. Ja, det är lite du så. Är ju en visuell sensation, givetvis. Vad har vi för, ta oss igenom din utrustning. Jag ställer mig upp då. Ja. Nu ska vi se här. Jag har en... Ghostbusters lite grann är det också. Ja, lite grann. Det är ett fläktpaket med filter som tar bort alla dofter. Men är det bara juldofter eller är det andra? Nej. Ja, det är, för mig är det framförallt sköljmedel, hårschampo, parfymer. Så... Jag har ju här då hyacinten till exempel. Vad skulle hända om du tog av dig masken? Det är inte så att jag liksom faller ner här och nu och blir jättesjuk och dör, utan det som händer är att jag börjar bli hes i halsen, svårt med minnet. Drabbas man socialt av det här på något sätt? Socialt drabbas. Du kan ju inte hångla exempelvis så lätt. Nej, inte med den här på, men nu är jag lyckligt gift så att det går alldeles utmärkt. Hur luktar han? Han luktar väldigt fräscht, men han luktar inte parfym. Vad är det typiska folk säger till dig på stan när de ser det? Om du går omkring med den här... Who are you gonna call? Ghostbusters! Ja, då skulle jag faktiskt inte bli så ledsen om någon sa så. Vi ska ju faktiskt ge dig ett pris också. Här också. Om man nu tvunget ska vara allergiker, varför då nöja sig med någon jävla pälsallergi som man kan bota med lite antihistamin? Under det prylfixerade 2011 fanns det bara en person vars åkomma så att säga limmade med tidsandan. Lena Nilsson har som första individ upphöjt allergi till en materialsport. Hon är årets mest fotogeniska allergiker.
Vi tycker att du är årets mest fotogeniska allergiker. Wow! Tack så mycket! I höstas så slog ju livsnjutaren Edvard Blom igenom med dunder och brak i Breaking News. Vi har honom här för att prata vad som egentligen har varit mest i maten 2011, trendmässigt då. Det är korven, va? Ja, korven är ju det som har varit riktigt stort under året. Hur leder man det i bevis? Är det att det har stått mycket om korv eller att folk har ätit mycket alltså, korv? Alltså, det är snarare vad som har varit trendigast bland matnördar, skulle jag säga. För ett par år sedan skulle alla göra surdegsbröd och vårda sina surdegar. Nu ska alla börja stoppa korv, även de som inte kan och de som aldrig har brytt sig genom åren. Och du ska göra det nu, och du har därför på de här vi kan inte fortsätta det här samtalet med Edvard utan att vi måste berätta vad Edvard jobbar. Jaha. Det är ju alltid lite så. Just, jag har glömt bort, för det är väldigt långt. Vad jobbar du någonstans? Jag jobbar på Centrum för näringslivshistoria. En applåd! Vad är det då? Korv har varit stort, det är trendigt. Ah. Och du ska göra korv här ikväll. Absolut. I gamla tider var det tarmar man kör i. Det är riktiga tarmar, de har vi där borta, va? Fan alltså, men hur hemskt är det här? Där har vi de riktiga gälster som det kallas. Så fina och rena de är. Ja. Och vad är det för tarmar då? Vilket det är lammtarm. Lammtarm. Mm. Det använder sig för också till någonting annat, va? Att man använder det som preventivmedel, va? Släs på god mat. Eva Blom kommer att fortsätta här och vi återkommer till dig strax. 2011 var ju förstås året när svenskarna invaderade Hollywood. Alexander Skarsgård var på massa omslag. Noomi Rapace var med i massa filmer. Vilka hade vi mer här? Herregud, Joel Kinnaman slog igenom i The Killing. Men den bästa skådisen av dem alla, måste jag säga, är en man som var med i både Tinker Tailor och Soldier Spy, Thomas Alfredsons fantastiska spionepos. Han var även med i amerikanska filmatiseringen Girl with the Dragon Tattoo. Vi har den här. David Dencik! Välkommen! Hej, tack så mycket! Tjena! Tjena, tack så mycket! Du var ju även... mainstream-breakade gjorde du med Lasermannen, kan man säga. Ja, i Sverige i alla fall. Så jävla bra. Det är fortfarande att det lever kvar lite grann i dig. När du skrattar lite grann mot den så tänker jag, vad menar han nu egentligen? Ja. Men du gjorde honom så jävla bra också. Ja, tack så mycket. Ja. Men du, det här med, om vi börjar med Tinker Tailor Soldier Spy då, som ju är en makalös film. Tror du är mot Colin Firth som vann en Oscar förra året och Gary Oldman. Får du prestationsångest då? Nej, det gick ganska bra med det. Alltså, det var mera ångest när kameran inte var på, när man skulle sitta och småsnacka. Vad snackade du och Colin Firth om? Han höll på ganska mycket och jävlas med en. Alltså på ett sätt för att få en att spänna av lite och sådär. Så honom var nog han snackade mest med honom liksom. Men de kände varandra, de var lite äldre än vad jag var och så vidare. Och de var på engelska och jag tycker jag kan engelska rätt bra. Men man är ganska offside alltså när man sitter där 12 timmar och de bara... Oh, hello, Boris, did you meet me? Då hamnar man offside. Ja, då blir man helt... Alltså, jag sitter och är tyst. Jag kan inte bidra med någonting liksom. Även om många säger, och framförallt kanske Tommy Bergen säger att Hollywood är inte för mig och så vidare. Ja. Är det inte ändå så när man väl kommer in i hetluften så måste det ändå vara ganska magiskt, va? Jag var med några dagar med Steven Spielberg i War Horse. Och det var rätt magiskt. Det var så här 600 pers bakom kameran, 200 framför kameran och 50 hästar. Vilken jävla karriär du har på gång. Men hur känns det när man träffar Steven Spielberg och säger hello, I'm David? Hur känns det? Ja, men det var bara att man parerade sådana här akut Tourette's. För jag kände bara, jag måste ju försöka närvara. Jag måste ju försöka lyssna på vad mannen säger. Men det enda man gör är att man inte lyssnar på honom. Och jag tänkte, fan, nu ska jag inte knä honom i pungen eller spotta honom i huvudet eller något annat dumt. This Dencik guy is crazy. He need Steven Spielberg. Men man kommer förbi det där, va? Vilken chock för Spielberg. Bara, vad fan hände? Ja, det är också ett sätt att göra karriär på. Du, ett av de mest minnesvärda ögonblicken från Tinker Tailor och Soldier Spy är när du röker. Eftersom folk röker så sällan nu för tiden, du gör det så väldigt snyggt. Vi tittar bara jättekort, det är jättekort liv. Vi gör det. Och med anledning av detta, David, så ska Fredrik här hämta ett litet pris. Aha. Och det är så att vi givetvis vill utse dig till årets rökare. I dessa förfärliga, ultrafräscha blondinbella-tider där en frisk uppsyn sitter granne med nymoralism på första parkett. I dessa tider är det viktigt att premiera koftigt old school-missbruk. David Dencik vågar sig ut som att han inte vill något annat än att röka. David Dencik är årets rökare. Tack så mycket! Vilken rökare! Vi ska göra en oerhört snygg övergång här. För att 2011 var året då vi såg ett av de mest charmiga tv-klippen någonsin. Från SVTs djupa arkiv givetvis. Det utspelades absolut inte 2011, långt tidigare. Men vi har med det här eftersom vi såg det i år. Och det handlar om rökning på en skolgård och en mycket, mycket kaxig ung man.
Nu tar en skola i Malmö steget fullt ut. Här har man gjort hela skolgården till rökruta. Med väl tilltagna askkoppar, behändigt uppställda i varje hörn. Ja, skolan hade gett någon information om rökningens skadeverkningar. Jo, det är klart det håller på att doma sen. Men vad gör det? Jag röker väl så länge jag tycker det är gott. När jag mår dåligt är det så slutar jag. Och vi har honom här i studion, Per-Åke Nilsson! Välkommen! Tack! Välkommen. Du är det lik, måste jag säga. Va? Du är det lik. Ja, man behöver inte förändras bara för man blir äldre. Du röker fortfarande? Ja. Hur mycket? Tillräckligt. Ett pack om dagen? Ja, det räcker inte. Två? Ungefär. Det är ganska... En applåd! Nej, jag vet inte. Jag har faktiskt. Ja, vi har ju faktiskt ett pris till. Det är årets rökare Lifetime Achievement Award! Aha. Som sagt, i dessa förfärliga, ultrafräscha blondinbella-tider där en frisk uppsyn sitter granne med ny moralism på första parkett. I dessa tider finns det inget mer uppfriskande än folk som bara fortsätter röka. Per-Åke Nilsson är årets rökare Lifetime Achievement Award. Så, Per-Åke, det får du. Per-Åke, kan man vad sa dina föräldrar när de såg det här? De sa inte speciellt mycket, men det var väl inte populärt i skolan. Lärarna tyckte inte om det. Men det blev livet som du tänkte dig? Blev det bra? Ja, jag klagar inte. Vad jobbar du med då? Allt. Ja, vad är det? Jag håller på att säga det mesta. Men kan du ge något exempel? Kör lite lastbil. Kör lite lastbil. Kör lite buss. Buss, ja. Bygger lite hus. Ja. Rök lite cig. Det blir väl en del av det jag ser. Tack Per-Åke Nilsson! Tack så mycket för att du kom. Tack så mycket. David, du kan sätta kvar ett litet tag till tycker jag. Ingen av oss kan naturligtvis glömma när en avslappnad Barack Obama gick fram till ett podium i Vita huset och förklarade den amerikanska drömligheten var då ett faktum och Osama bin Laden äntligen nerplockad. Man kan naturligtvis prata evigheter om det som Osama bin Laden ställde till med, men ikväll tänker vi fokusera på någonting annat. Det man ibland glömmer bort när man pratar om honom är att han var, i framförallt i unga år, väldigt vacker. Ja, han ett vackert utseende, drag. Ja, inte bara i unga år. Han hade vackra drag. Ja. Finns kvar, naturligtvis. Vi ska spekulera lite grann i om han hade kunnat välja en annan karriärbana. Och till vår hjälp har vi två riktiga toppnamn. Daniel Lindström, modechef på Café, och Caroline Wiberg, svensk supermodell! Välkommen! Här har vi David i soffan också. Hej. Ja, hej. Vi har ju nästan hälsat. Där har vi. Jaha! Välkomna hit, givetvis. Jag vill bara direkt deklarera, det är ju lite känsligt ämnet naturligtvis när man pratar om Osama på det här sättet. Mm. Men han gjorde ju jättemycket dåliga grejer. Det kan vi alla enas om. Ja. Det är väl ingen, men det är väl ingen... vad är det som gör att han har vackra drag? Det här är vår teori. Ja, håller ni med? Men det har han ju. Har ju läst. Han är 1,95 lång, drömmannen. Mm. Mm. I alla fall för mig. Mm. Smal. David sitter där borta och drar sig undan lite. Smal. Han har så här bra hår. Även fast han var äldre så har inte börjat tappa håret. Särskilt här. Så håret, den skickar igen där. Det är en grotta liksom. Ja. Ögonen. Ja, du, hur, det är ett oerhört sug där. Ja, intensiva. Mm. Fantastiska ögon, men jag tycker det här som Caroline nämner, om man nu ska prata om professionell modell, så är det ju mycket längd och kropp. Vi har några exempel på hur det skulle kunna se ut här, va? Det där är då ett exempel på, det där ser ju trovärdigt ut. Ja, gör det inte det? Men det är ju trovärdigt. David, har du sån mage? Ja, i princip. I princip. Ja. Och sen där har vi honom då. Det där var en gammal grej jag gjorde för några år sedan. Jag helst inte pratat om det. Det där skulle kunna vara en billboard i liksom, som satt på Manhattan. Han har också en slags Zoolander-min här. Någon slags blue steel som Ben Stiller populariserade. Kan man tänka vilket klädmärke hade han kunnat passa till? Nu när man ser jeansen där så skulle man kunna tänka sig ett jeansmärke. Men jag tycker han är mer sofistikerad ändå än en jeans. Jag skulle nog säga Yves Saint Laurent eller något sånt. Jag skulle säga lite så här Comme des Garçons. Ja, ännu mer artig. Nu är det hög, vad säger du då? Hög nivå. Jag får dålig självförtroende, jag vet inte. Jag skulle säga sån där magasin man får med posten när man ska beställa någonting. Ellos, ja, det är överraskande. Nytt ansikte för... Men det finns ju en del med mode, inte kanske modehus, men en del varumärken som gör såna här kontroversiella annonser. Benetton för några år sedan. Ja, just det. Tror ni att det skulle kunna komma? Skulle det här kunna bli en realitet? Nej, Erik. Fast de är ju sinnessjuka. Men en terrorist som har mördat tusentals människor. Det var väldigt härligt att ni kunde komma hit och bistå oss i analysen av Osama bin Ladens utseende. Ni måste sitta kvar där hemma. Givetvis, vi kommer tillbaka. Vi kommer analysera Zlatan.